handlar inte om stekta ägg. Men vad de gör, vad det stekta ägget gör, precis. Vad ketchupflaskan gör, ja. Vad den nakna pepparkvarnen gör. Är det du som är Chris? Jag har varit här 4 år. Precis, 4 år. Jag kanske blir av med jobbet på grund av honom. Men man kan alltid den långa med bonus. Ja, men det är inte då. Långsamt. Ja, men det är jag är... Det är ett sår, eller? Men det är ett hår. Har du fått ett jobb ändå, Frankie? Ja, nej, vad då för jobb? Men alla vet ju att de förhandlar. De säger att de inte gör det, men det gör de inte.